ha lite mer konstgallerikänsla kanske hemma hos dig, så kan du använda den här Smart Mount från Tangram Design Lab, som det här företaget heter. Här är alltså en Ipaddocka med högtalare, inbyggda 40 watts högtalare som du ansluter din iPad till. Sen har du en app som du gratis laddar ner som gör om musiken till ett visuellt mönster. Den laddar iPaden under tiden den sitter här och ser lite trevligt ut. Du ska kunna anpassa det här så att den visar lite olika saker och så. Men den skapar någonting av musiken. Den här finns inte på marknaden nu, kommer i slutet av året, men pris är ännu inte avslöjat.